Den här boken, Tiger, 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 den skapar med sina dikter en omedelbar läsglädje och lyssnarlust. När jag fick den i min hand och började bläddra i den, omedelbart fascinerad av de mustiga illustrationerna av Johanna Hellgren, så hörde jag plötsligt min röst i rummet. Tiger, tiger, grannens katt, tänker på dig dag och natt. Gul som solen, lite svart, lite brun i fina streck. Och på nosen, litet väck. Det är något med rytmen i dikterna, med dynamiken. Åsa Linds fina berättelse är så mycket mer än ett barns jakt på en katt. Så mycket mer än en vardaglig berättelse. Den är tung, den är lätt. Den förvandlas till din, precis så som utmärkt litteratur gör. Den blev min. Min alldeles egna tanke om hur det jag längtar efter kommer till mig först när jag inte längre är beredd att fånga.